Okay, بستم كونستانتن أ ساتلين يرنا أ إكس بلس 3 إي مينس نيو اللي كمان نول وق أتا إكس مينس 2 إي مينس 6 اللي كمان نول بلير باراليلا سو دم إي باراليلا نر در سكو وره كو إت اللي كمان كو 2 سو بيموس أمبان لدن تيل كو فورم إي اللي كمان كو إكس بلس M في بريار مدى فرشتا أ إكس أدارم 3 إي minus nio è lì come null. So, vimo se i può venser led, so, e vil bli av med ax ok nio. So, minus ax plus nio. So, den här è null, den där è null. So, arvi 3i è lì come negativ ax, e dare me nio. Dividare me 3, dividare me 3, dividare me 3. So, arvi i, è lì come negativ a genom 3x plus 3. Okej? Okay? 9 dividerat med 3 är 3. Och det är vår första. Så k1 skriver jag k1 är lika med negativ a genom 3. Det ser ut som 9 där med. Okej? Okay? Och sen tar vi b. Inte b, men den andra. Så har vi 8x. Så tar vi 2i. Så tar vi 6 är lika med 0. Och där har vi två båda led med 2i. Så den här är 0. Så har vi 2i är lika med 8x minus 6. Där har vi allt med 2. Så har vi i är lika med 4x minus 3. Och de ska vara lika. Okej? Okay? Så har vi k2. Är lika med 4. Det betyder negativ a genom 3 är lika med 4. Så negativ a måste vara multiplicerar vi båda led med om vi kan multiplicera båda led med negativ 3. Så den här blir positiv nu. A blir positiv. Så har vi negativ 2. A måste vara negativ 2. Så att de blir parallella.